lätt på våra ögon. Oj. Jag var så glad jag var ny nabo. Katten kommer väl långt. Jag tror den kommer ikväll. Hur långt det gör det? Det tar så långt det känns verkligen. 5-6 timmar, men det har ju varit konstant då. Den sista delen har kört upp. Så de har ju kört i kolonner först med de militärbilarna. Jag vet inte, men nu finns den här magiken. Ja. Då bytte jag lite hästar också, så man får ju riktigt. Jag hörde bara folk driva och snacka om den stora avgången. Det är så här, vi säger plötsligt på mojito och plötsligt den här sättet. Så jag, okej, hör du? Det är också lite att sitta på. Nej, men det är extremt fint. Och den där, ja, den är ju stor. Den är så stor. Den här är ju massor. Det ser som så gulig ut. Den är akkurat lika som fonden vi hade. Bedre.